Tjena tjena och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag är det ingenting mindre än Hudoteket. Och den här adventskalendern har jag fått skicka till mig ifrån Hudoteket för att öppna till er. Och, lyssna nu, de har också erbjudit sig att jag ska få tävla ut den. Så just nu så kan ni i den här videon vinna en adventskalender ifrån Hudoteket själva. Och Hudoteket kommer att skicka ut den här kalendern till dig. Men jag kommer dra vinnarna precis som vanligt. Allt gäller precis som vanligt. Så följ ner i beskrivningen för att kika på hur ni... Jag la min pincett där som jag hoppas att jag inte behöver. Så vill ni vinna den här så glöm inte bort att titta i beskrivningen nedanför givetvis. Hudoteket är en hemsida på internet som säljer hudvård som ni kanske förstår. De är baserade i Jönköping och har salong och affärsverksamhet liksom i butik i Jönköping. Och jag älskar Hudoteket, de har jättemycket roliga märken och kalendern har varit top notch tidigare år. Och i år så har de, om jag inte missminner, 50-årsjubileum. Och jag hoppas att den är ännu bra, ännu bättre på grund av detta. Och den är grön och den är så jävla fin. Det var en liten sliv över den också. Alltså som är lite där tju-tju. Men det den plockade jag bort innan vi skulle starta videon. Jag har inte kikat på innehållet precis som vanligt. Så låt oss hoppa in i den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder så mycket för mig om du vill prenumerera. Och nu öppnar vi adventskalendern ifrån Hudoteket 2022 och fuck yeah vad fin den är. Den påminner så mycket om någon annans kalender. Kanske gör dem på samma ställe. Själva kalendern alltså. Men jag kommer inte ihåg vem det var som hade det här. Var det Bangerhead kanske? Kanske förra året eller? Var den inte lite lik den här? Jag är i alla fall hella taggad. Den är så himla vacker. Det här gröna är ju fint. Jag älskar också att de ligger i ordning. Det gör mitt jobb mycket enklare. Låt oss dyka in i Hudotekets adventskalender. Så fort den finns att köpa förresten så kommer jag uppdatera beskrivningen med reklamlänk. När ni får den här videon så tror jag inte att den har släppts än. Men oavsett så uppdaterar jag er både i min story på Instagram och här nedanför när den går att få tag i. Nu kör vi lucka nummer ett. Vi har lite Filorga. Och Filorga är ju ett jättepopulärt märke som jag tycker väldigt mycket om. Det här är i alla fall en Lift Structure Radiance Ultra Lifting Rosy Glow Fluid 15 ml. Så den är större än de flesta vad ska vi säga, minisarna vi brukar få från Filorga i adventskalendrar. Jag tror inte att jag har testat den här ifrån Filorga. Jag gillar verkligen deras Oxygen Glow-serie och deras Time Filler. Men jag tror faktiskt inte att jag har testat den här. 15 ml, not too shabby. Lucka nummer två. Åh, älskade Davines. Det är få saker, få luckor som gör mig så glad som de här maskerna ifrån Davines. Davines är topp två, topp tre hårvårdsmärken i mitt liv. Om ni har följt mig på Instagram framförallt, men det finns också massa videor här på YouTube, så pratar jag väldigt ofta om Davines Oy, deras serie. Och det är liksom min go-to, det här är livet, gud vad svettig jag är. Lamporna är varma. Nej men det är liksom min favoritserie so far i livet. Det finns få saker som får mitt hår att må så bra. Och de här maskerna är som en komplement till deras alla serier. Det här är just Renaissance Circles. Och det är en reparerande hårmask. Supertrevlig, jättebra produkt, inga konstigheter. Älskar Davines, superkul. Gud vad långrand jag blir igen, herregud. Lucka nummer tre. Här har vi ifrån Pure. Pure är ju ett sminkmärke. Och det här är deras Fully Charged Mascara. Och ja, det är en resestorlek. Vad ska jag säga? Det här är en bra storlek tycker jag. Jag brukade vara lite mer anti såna här. Men nu för tiden, alltså jag går aldrig igenom en fullstorlek mascara längre. Jag testar så mycket. Jag tycker att alla tar mycket plats och så. Eller aldrig är väl svårt att säga, det är klart att jag går igenom mascara och jag har ju mina favoriter som liksom rinner ut. Men jag testar så mycket, pratar om så mycket, recenserar så mycket att mascara liksom tar slut på det sättet. Men den här är trevlig, ingenting superspeciellt tycker jag, men trevlig. Från Pure. I lucka nummer fyra så har vi fått två stycken bebisar ifrån Comfort Zone. Och Comfort Zone är... inte nytt för mig, men jag har inte testat super mycket. Och de saker jag har testat har jag tyckt om. Jag har testat en massa solskydd i somras. Jag har testat lite mistar, några rengöringar. Det finns en oil cleanser som jag älskar. Men det här är i alla fall i deras essential serie. Så är det deras illuminating scrub och foaming cleanser. 10 ml, ni ska få se hur de ser ut. Så inte jättestora. Men återigen,
Jag vet inte vad man kan begära. Jag vet inte, oj förlåt, nu sparkar jag på er igen. Mår ni bra? Det är lugnt, okej bra, ska inte sparka på er igen. Jag vet faktiskt inte riktigt vad den här kalendern kommer att kosta. Jag minns faktiskt inte vad den har kostat tidigare år. Så det kan ibland vara lite svårt att avgöra om en kalender är jättebra eller lite mindre bra. Men det är i alla fall ganska schyssta storlekar. Och det här är ju faktiskt två produkter också, får vi ju säga. Och Comfort Zone är ett märke som jag tycker om, så det blir nog bra. Lucka nummer 5. Oj, nu kommer vi till de fina grejerna hörni. Ifrån Meo, nej jag vet inte, Miso Aesthetic tror jag man säger. Och det gör man säkert inte. Jag har aldrig uttalat något rätt i hela mitt liv. Så har vi fått 10x2, 10 stycken alltså, Anti-Aging Flush Ampoules. Har vi fått så många, åh jävlar. Här har vi inget, det här måste vara en fullstorlek. Kolla, vi har alltså fått 10 stycken. Åh gud, sist jag öppnade med, kommer ni ihåg när jag öppnade Baggerens kalender förra året? Då ah, förlåt, det är roligt. Då öppnade jag ampuller och sen så tippade jag över dem så att alla ramlade ut. Aj förlåt, men det var, det är topp mobbningsgrej från förra året alltså. Men det här är i alla fall ett superlyxigt märke. Deras solskyddsspray är så bra, men tyvärr jävligt dyrt. Men det är alltså en anti-aging, reduce wrinkles och anti-fatigue solution. Very nice, very dyrt. Tror att lyxälskarna där hemma kommer älska. Lucka nummer 6. Åh, Claire's. Jag glömmer bort att de har fått in lite K-beauty på hudoteket. Men Claire's är ju ett fantastiskt koreanskt beautymärke. Och det här är deras bästsäljare. Supplement Preparation Facial Toner. Jag vet att vi allihopa är taggade på de här hudvårdskalendrarna. Det är ju inte bara jag som älskar hudvård. Och kan bara se, jag väntar så ivrigt på Glow IDs, alltså när vi pratar K-beauty. Den här är jättetrevlig. Själv föredrar jag Dr. Chiracles Hydral Reduce. Jag kan inte riktigt säga varför, det är någonting med den som gör att jag tycker om den lite bättre. Men det är ett fantastiskt, fantastiskt ansiktsvatten som är väldigt återfuktande. Som man kan klappa in i flera lager för att verkligen återfukta huden. So I like that. I lucka nummer 7 så ligger det en ifrån Bioline. En eye patch. En uppsättning såna här dark circle erasers. Jag har testat en del från Bioline. Det är ett väldigt, väldigt lyxigt och bra och effektivt märke. Jag har inte testat svin mycket, men det ska hjälpa mot dark circles och puffiness. So that's good, we don't want that. I nästa så har vi också två. Åh, det är lyxigt. Det här tror jag blir verkligen en lyxig kalender. Det är mycket lyxiga märken här liksom. Det här är ifrån märket Esse. Jag vet inte om man säger S, S-E, S-E, I don't know, but it's a lot talked about. Jag har inte testat någonting ifrån märket tror jag. Det här är deras Coco Exfoliator och Clay Mask. Och det här är också pestdyrt ska jag säga. 10 ml av varje, schysst storlek. Alltså det var som vi pratade om Comfort Zone. Det är i alla fall två i varje och inte en. Så det känns ändå som en OK-storlek. De här som är så jävla dyra tycker jag är mer än rimligt. Vi kommer säkert få någon sån här liten baby sisley också skulle jag gissa. 9, ska vi öppna nu då? I lucka nummer, I lucka nummer 9 så har vi fått det från Babour. Deras moisturizing cream och den ska både återfukta, plumpa, torr och uttorkad hud. Alltså jag, Babour är ju lyxigt. Det är populärt. Det är bra, det verkar vara stabilt, de verkar ha en stabil, lång kundkrets. Alltså sedan länge tillbaka. Jag har inte testat svin mycket. Jag hade tänkt att testa mer för Babour släppte smink nyligen. Men jag har inte gjort det. Jag borde kanske göra det. Men kul i alla fall, moisturizing cream. Jag har inte testat den här tror jag. But that's fine, 15 ml är ju en bra storlek. 10. Åh, här, nu är du. Som sagt, lyxälskarna kommer älska den här. Ifrån Elixir Cosmeceuticals, som är också svårt att säga, så säkert inte rätt, så är det deras nya, det här är i alla fall deras nya cinamidkräm. Och den här är 30 ml. Den finns att köpa i massa större storlekar. Otroligt populär produkt. Alltså jag säger det varje år, den brukar vara med i ganska många kalendrar. Med all rätt. Alltså det här är liksom, ska man säga, holy grail om du vill ha en produkt som jobbar med mycket saker. Det står här då exakt: gel som tillför fukt, motverkar fina linjer, reducerar porer, lugnar huden, ger lyster. Kan användas morgon och kväll.
Och det här är verkligen en mirakelprodukt som många älskar. Alltså jag har sett folk gråta när den här går viralt emellanåt, vilket den alltid gör, och den säljer slut överallt. Otroligt mycket pengar, men du får otroligt mycket resultat av en produkt. Och ja, jag förstår varför folk älskar den. Var det 9? Nej, det var 10, va? Tar vi 11. Här är det något i alla fall. Åh, älskade, älskade Medicaid. Ni vet att jag, vilket märke alltså. Jag älskar att gå på hudvårdsbehandlingar. I Kalmar finns det en hel del. Men jag gillar att gå till de salonger där jag vet att min hud gillar produkterna. Och jag önskar att det fanns en Medicaid salong här. Men jag tror inte att det gör det. Det här är i alla fall Medicaids micellär mousse. Och det är en superhärlig rengöring. Och om ni tittar på min recension på Medicaid på, här på Instagram kanske, om ni scrollar ner lite, då pratar jag om att det här är en av de bästa mousse-rengöringarna jag någonsin har testat. Det rengör jättefint, djupt och utan att torka ut huden, ljuvlig. Superljuvlig. 12. Åh, lille. Ifrån MPK, fast det är 10 mil så den är inte så mycket mindre. MPK som är återigen en så här riktig lyxmärke. Jag har testat massor och pratat om MPK massor, framförallt på min Instagram som sagt. MPK är ett svenskt märke, gjort tillverkas utanför, eller jag vet inte om det tillverkas i Sverige. Jo, det gör det. Jo, det måste du väl göra. Jo då, skitsamma. Mette och de som driver MPK bor utanför Göteborg. De är så genuina och härliga människor. Jag har träffat dem 3 eller 4 gånger. Fantastiska människor, så trevliga. De gör jättemycket produkter som jag älskar. Just Skin Perfect Moisturizer tycker jag bara är bra. Det är inte en av deras bästa produkter. De har några produkter som jag skulle gå över lik för att få använda. Den här är okej, tycker jag. 10 mil, helt ok. Var det 12:an eller? Då är vi halvvägs nu då. Åh, vi har fått en stor storlek av, från svenska märket Verso, deras Nourishing Mask. Det är inte en full storlek, men det är en 25 ml. Och det här är en ceramid nattmask, eller jag använder den gärna som en nattkräm istället för en nattmask. Jag har den i full storlek i mitt badrumsskåp just nu, skittrevlig. Verso är också, som vi har tidigare sagt, ett lyxigt hudvårdsmärke. Svenskt igen. Skittrevlig. En av deras bästa produkter. Så jättekul att vi fick en ganska stor. 25 ml nourishing mask kommer räcka er länge. I lucka nummer 14 så har Exuvians intagit livet. Oj, vad någon kör utanför nu. Det låter inte som en bil eller? Lät som ett flygplan. Det här är i alla fall Triple Micro Dermabrasion Face Polish, en face scrub. Jag har inte testat så mycket från Exuvians, mest grejer till kroppen faktiskt som jag älskar. Men jag vet faktiskt inte så mycket om Exuvians som märke, så jag håller käften helt enkelt. Jag kan mycket, hörni. Åh, ja, är det powder? Vi har 2 stycken saker från Maria Nila. Och det är 2 bra storlekar också. För att huvudteket har givetvis lite mer än hudvård. Det här är från svenska märket igen, Maria Nila. Cream Heat Spray. Fantastisk återfuktande typ. Det är typ som en kombination mellan vad heter det? Leave In Balsam och värmeskydd. Magnifik. Och deras True Soft Argan Oil. Båda är 2, alltså de här storlekarna, de är så dryga. Båda produkterna är vansinnigt dryga, så ni behöver, de här kommer räcka i så länge. Kul att de slänger i 2 i samma lucka. En av mina favoritluckor hittills faktiskt. Svinbra produkter. Jag undrar om den här nästan, alltså jag vet att den här säljs i en stor storlek, alltså en stor. Men alltså den här, du vet, du behöver inte köpa en större än sån här, de är ju enorma liksom. I love it. 16 är också fullpackad. I don't like this. Hur du tänker sig att adventskalender är inte jättebillig, den är inte jättedyr heller. Jag gillar inte under några omständigheter små pappersförpackningar. Det spelar ingen roll att det är en sak till. I don't like it. Keep it. We don't want it. Men i den här så är det också deras cleansing sponge. Och det är såna här hårda svampar som blir mjuka, eller de är inte superhårda, men de blir liksom större och mjuka med vatten. Så att du kan svepa av produkt och sånt. Alltså rengöringar, smink och sånt med dem. Jag har inte testat dem här från Hudoteket, men jag har sett att de har släppt lite såna här
små grejer. Så det blir ju roligt att testa. Men skippa nästa gång de här små pappersgrejerna. We don't care, nobody likes it. Eller i alla fall inte jag. 17 då. Oj, nej, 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 vad glad jag blir. Ifrån Skinceuticals, som också är lyxigt dyrt, så vi har fått deras Phyto Corrective Essence Mist 10 ml. Och för ett tag sedan i en kalender, och kolla vad söt ändå, den är liten men jättesöt. Jag öppnade någonting, en kalender, jag kommer inte ihåg vilken det var nu. Var det kanske Skin City istället? Den videon finns ju på min kanal. Då fick vi en SkinCeuticals produkt och jag var jättenöjd och glad, för det var en bra storlek och SkinCeuticals är väldigt dyrt. Och då sa jag i den videon, och så tappade jag tråden och fortsatte som jag alltid gör, ni vet hur rörig jag är. Så pratade jag om att jag har en favoritprodukt ifrån SkinCeuticals som jag skulle gå över lik för, trots den fantastiskt dyra prislappen. Och det är just Phyto serumet. Det här är alltså Essence Misten. Men serumet i den här korrekt lalala, som heter då Phyto lalala, jag kommer inte ihåg exakt vad den heter, det bara för det. Den är helt jävla ljuvlig. Alltså den är så bra! Så... ja, så var det med det. Kul, jag har inte testat Essensen. Så ja, lång utläggning för lite. Och nej, det här märket, hörni, det är ju 15 ml, det är jättebra. Men det här märket kan jag, alltså kan inte ens, jag kan inte ens... jag kan inte ens försöka uttala det. Det är alltså... Nu bara läser jag det som att jag skiter i uttal. Sans-so-u-sis. Och det är ju såklart inte så man säger det. Och jag såg på Hudotekets Instagram om dagen, för de var i Italien eller någonting. Och det kanske är lite tag sedan när ni ser den här videon. Och de sa något helt annat. Jag hade aldrig kunnat gissa att det var det här märket. Det här är i alla fall 15 ml Beauty Elixir Plumping 2% Hyaluronic Acid for All Skin Types och Fragrance Free. Och alltså, my goodness. My goodness. Det här är som sagt återigen ett lyxigt märke. Jag har sett det här förut, jag har faktiskt haft den i min korg flera gånger. Så jävla taggad. Så 15 ml där i alla fall serum, vilket jag älskar. Nu har vi 6 luckor kvar. Nej, jo. Åh, i lucka nummer 6 har vi från Cosrx. Det kommer också, om den inte redan finns på kanalen. Cosrx har en adventskalender i år. Den ska öppna här i dagarna. Jag vet inte vilken ordning de här kalendrarna kommer, men ni fattar. Det här är i alla fall Propolis Light Cream kräm. 15 ml ifrån Cosrx. Jag har inte testat den här, tror jag. Jag har testat väldigt mycket från Cosrx, men jag har inte testat den här, så jag kan inte säga någonting. Men kul! Jag älskar K-beauty. Jag tycker det är kul att Hudoteket har tagit in lite K-beauty. Också från ett märke som jag tycker väldigt mycket om. Lyxigt, men inte svindyrt, är faktiskt det här. Det, jag vet inte heller hur man säger det här. Det här är N-O-May. Jag har ingen aning. Halshugg mig nu bara. Det här är i alla fall deras Hyaluronic Mask. Den här är skittrevlig. De gör jättemycket bra produkter. Jag har testat väldigt mycket, men jag tror inte att jag har gjort någon recension, liksom renodlad att referera till. Men jag kanske ska göra det. Jättehärligt hudvårdsmärke i alla fall. I like that. En sheet mask, alltså, ja, alltså det är inte en dålig lucka. Lite svårt för mig att avgöra, lite känner jag i den här kalendern. Det är jättemycket jätteroliga produkter. Jag vet inte riktigt hur jag känner över storlekarna. Oh, ifrån Clarins så har vi fått deras Lashes Serum Mascara. I Caramel, så en brun frågetecken. Jajamän. Serum, den luktar inte ut som en mascara. Är det ett serum eller är det en Lashes Serum Mascara? Alltså är det ett serum eller är det mascara med serum i? I don't know, but it's brown. Caramel. Gillar Clarins jättemycket. Men som sagt, jag vet inte riktigt hur jag känner med storlekarna. Det är inte så många fullstorlekar, om någon ens. Det behöver det inte heller vara. Det här är som sagt något för mer hudvårdsälskaren. Inte heja konsumera väldigt mycket hudvård över väldigt lång tid. Utan det här är verkligen någon som vill testa lyxig hudvård och verkligen utvärdera och sedan köpa bra grejer. Och... inte alls dum hittills. Jag gillar den. I lucka nummer 22 så har vi ifrån Dr. Dennis Gross. Jag har öppnat en annan adventskalender idag. Där jag har fått någonting annat ifrån Dr. Dennis Gross. Och den var jättekul att få. Det här är deras Deep Cream Collagen Cream Intense. Jag har inte testat. Jag har ingen åsikt. Men deras exfoliering pads är ju life. So I like that for us. 23.
Sa jag inte tidigare att vi skulle få någonting lite ifrån Sisley? Sa jag inte det? Jo, det sa jag. Det här är deras Gentle Makeup Remover. 30 ml, helt ok makeup remover size. Nice. Sisley är ett lyxigt franskt märke. Och när jag menar lyxigt, alltså de flesta av de här märkena är väldigt dyra märken. Inte alla, men många av dem. Så jag är typ okej med storlekarna på grund av det. Men man måste verkligen vara ute efter den typen av kalender om man ska älska kalendern. Sen tror jag att det är jättemånga människor som kommer tycka att den här kalendern är jättebra. Men vi får se vad som gömmer sig i sista luckan. I sista luckan i Hudotekets adventskalender så har vi fått ifrån Biodroga, som jag vet är en Hudoteket favorit, deras self tanning drops. Och det kittlar ju inte mig jättemycket, om jag ska vara ärlig. Det finns väldigt mycket self tanning drops. Det finns jättemycket bra self tanning drops för väldigt väldigt billigt. Och därför så blir ett lite dyrare, lite lyxigare märkes self tanning drops för mig, det är inte så lyxigt liksom. Dock en väldigt bra storlek. Man behöver ju återigen väldigt lite produkt när man pratar self tanning drops alltså. Jag hade ju hellre haft en annan produkt ifrån Biodroga, om jag ska vara helt ärlig. Men alltså, det här är en bra kalender. Det tänker inte jag hymla med att jag tycker. Jag tycker att det faktiskt är en riktigt bra kalender. Det är en rolig mix utav produkter och märken. Och det är verkligen de märkena som Hudoteket pushar och pratar och rekommenderar allra mest. Så det känns väldigt on brand. Kalendern är väldigt väldigt fin. Ska bli jättekul att få chansen att tävla ut. Jag är helt övertygad om att jättemånga av er kommer tycka om den. Men jag hade gärna sett en eller två fullstorlekar någonstans liksom i mixen av det här. Alltså en fullsize kräm, en fullsize rengöring, ja, men du vet så, bara för att känna att man har några dagar som är oh my god, this is so nice. Men den här kommer sälja jättefint. Jag tror verkligen det. Hudotekets brukar göra det. Och jag tycker att det är ett bra urval med många lyxiga märken. Så jag blir ändå superglad. Inte en favorit, men definitivt ett bra, stabilt hudvårdsval. Så är det med det. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att om ni handlar kalendrar, alla sådana saker, jag lämnar alltid reklamlänkar under videorna, så håll lite kik på dem om ni är sugna på att handla någon kalender. Och glöm inte bort att tävla och prenumerera såklart som vanligt. Så syns vi igen supersnart. Hejdå!